Ett ord, snigelslem. Snigelslem. Sniglar älskar sitt slem och det är faktiskt deras eget sekret. Med det kan de bekämpa tyngdkraften och röra sig i snigelfart. Den var dålig. Människor älskar också snigelslem för dess vårdande egenskaper. Det började för tusentals år sedan när romare och greker lät sniglar krypa runt i sina ansikten. Inga mer rodnader eller rynkor för våra klassiska förfäder. Molte persone invece che cosa fanno? Mangiano lumache vive proprio per problemi intestinali. Det där var lite utanför ämnet, Simone, men när du ändå är här tycker jag att vi går över till din presentation. Mi chiamo Simone Sampo ed estraggo bava per uso cosmetico. Nu är han lite blygsam. Simone är faktiskt både uppfinnare och snigelräddare. Innan han uppfann sin maskin för att utvinna snigelslem så dog sniglarna när man samlade ihop stora mängder av slemmet. Per sviluppare questo macchinario ci abbiamo impiegato 9 anni. Inizialmente mi davano del pazzo di un macchinario che potesse estrarre la bava delle lumache e non ucciderle. Vi börjar ute på fälten. Efter att ha mumsat och haft det bra i 14 månader så plockas och tvättas sniglarna innan de förs över till Simones maskin, Muller 1. De bildar extra mycket sekret av 3 anledningar. När de ska röra sig, när de blir stressade och när de njuter. Simone kallar sin maskin ett spa för sniglar. För tack vare ett njutningsfullt sekretspray börjar de slämma extra mycket. In un'ora si riesce a estrarre bava oltre i 3 kg, 3 kg e 200. Efter det torkas, återfuktas och raffineras slemmet för att användas i kosmetika. Här hälls det upp på flaska och sen skickas det iväg till ditt ansikte. Io penso e voglio fare un'affermazione forte che l'Italia fino ad oggi è stata famosa per pizza, pasta, ma da oggi sarà anche famosa per la bava di chiocciola metodo Cherasco. Best slime in the world. Simone, hörru, jag är inte säker på att jag vill att du ska få rätt.